Transfer complete. The killer is here, bad, he broke back on me. You're fine, sure, dude, I couldn't hang on me, they died.
tar den andra. Jag såg ingenting, har du släppt den? Jo, vänta, jag tar den andra två. Får du igenom mig? Jo. Jag såg inte att du släppte någonting. Han meter. Fortsätt bara, fortsätt bara. Nej, du missar precis den där du är. Jag tänkte, ja, jag missade hela skiten. Hopp. Jo, men det känns så. Men när man har klarat det typ, då är det ganska... Så bra! Yo! Du kom jättenär... Du... Jag typ, jag ska lägga mig på hans vinga och så bara... kom liksom... Så gud, hur man... Och nu får jag den. I'm getting it from her. Jävlar, nu går det av.